Vi ska gå över till frågan om ensamkommande unga. Regeringen föreslog ju nyligen att de som kom till Sverige före den 24 november 2015 och då var under 18 år och fått ett utvisningsbeslut, de ska få en ny chans. Hur kom ni fram till det? När vi gör översyner på den här tillfälliga, vi har lagt om migrationspolitiken och den måste vara striktare nu och det har vi bestämt oss att det håller vi i. I samband med det så ser vi också att det är många som har kommit till vårt land som har fått vänta väldigt länge, mer än 15 månader. Och då sa vi att de som kom fram till med att vilja om migrationspolitiken och har fått vänta 15 månader, de människorna, de yngre, det är en begränsad grupp, de ska få en ny möjlighet om man studerar. Därför att vi vill koppla ihop det här med att inte bara vara kvar i Sverige, utan nu gör vi också en insats för denna unga människa. Oavsett vad han till slut hamnar i världen så är det en investering i utbildning som vi tycker är värt att de får den möjligheten. Samtidigt har ju du varit emot tidigare att man skulle mjuka upp regler för ensamkommande. Det ska vara ordning och reda när det gäller migrationspolitiken. Ett nej är ett nej. Vad är det som har förändrats egentligen? Nej, ingenting, utan det är precis samma princip. Ett nej är ett nej. Vad vi gör är ett undantag för en begränsad grupp. De som kom till och med den 24 november 2015 och som har fått vänta 15 månader, det är utifrån de EU-bestämmelser som finns också hur länge en handläggningstid egentligen får ta. Egentligen 9 månader, men med möjlighet till förlängning ytterligare 6 månader och det är 15 månader. De som har fått vänta mer än 15 månader menar vi, då ska de få den möjligheten. Men den begränsade grupp, i övrigt så gäller ju lagen lika som den gjorde förut. Men du säger det här, det är ett undantag. Det betyder i praktiken att nej är inte ett nej, utan en del skulle nog säga att det här är lite otydligt och att ni har svängt. Vad säger du till dem? Nej, alltså att reglerna ligger kvar. Så det men inte för den här gruppen? Den omsvängning vi gjorde årsskiftet 2015-2016, det gäller fortfarande. Och det är viktigt för oss att se till att vi inte har regler som väsentligt bättre än i övriga EU, utan vi ska ligga på samma nivå. Fler måste söka sig till andra länder. Den migrationspolitiken ligger kvar, helt oförändrad. Däremot så finns det en begränsad grupp som kom hit fram till när vi gjorde den här omläggningen till den 24 november 2015 som dessutom har fått en ovanligt lång handläggningstid, en väntetid. För den begränsade gruppen gör vi avsteg. I övrigt så gäller reglerna lika som förut. Men andra som får vänta länge, som får en lång utredningstid, kan det gälla dem också? Nej. Utan det har vi sagt precis vilka det är. De som kom hit under 18 år fram till 24 november, det är den gruppen. En annan sak när det gäller ordning och reda. De som uppgav rätt ålder när de kom till Sverige, de kanske sa att de var 19 eller att de var 22. De får ju inte den här nya chansen. De däremot som inte sa hur gamla de var, som ljög om sin ålder, de får en ny chans. Alltså, varför är det så? Hur tänkte ni där? Att någonstans måste man dra en gräns. Det är som jag säger, detta är ett undantag. Och de som uppgav att man var under 18 och sen har då blivit eller till och med uppskrivna i ålder, de får den här möjligheten för de som då kom fram till den 24 november. Men var man äldre, då ska man inte ha den möjligheten, nej. Men alltså, vad är logiken där? Jag tror alla är med. Logiken under 18 så är man under 18, över 18 så är man vuxen. Men då var ju inte en del av under 18. Ja, det är man tvistar om. Men nu, de som kom hit och uppgav att de var under 18 och sen har blivit uppskrivna eller fyllt 18 under den långa handläggningstiden, det är den begränsade gruppen, de får den möjligheten. Men de som tycker att det här är orättvist och som inte... Hur skulle du förklara för dem att om man då inte har berättat hur det var, då får man en chans, men om man varit sanningsenlig, då får man inte någon chans? Ja, jag förklarar det så att det är viktigt för oss att hålla i. Vi har en stramare migrationspolitik och den tänker vi hålla i. Och då är det också så att i detta så ligger att huvudsaken är ju det att du får söka asyl, får du nej så måste du återvända, får du ja så får du stanna. Och nu har vi under den här tiden, under hösten 2015, så tog vi emot så pass många så att här finns det några som har fått vänta 15 månader och mer och som var under 18, uppgav att man var under 18 år. De får den här möjligheten. Det är ett undantag i vårt regelverk. De får möjligheten.